den själv? Nej, den här är från 77, en gammal cykel. Morsan hade den på 70-talet redan. Är det säker? Ja, visst. Herregud, den är gammal. Ja. Men... har den mygel? Nyckel? Mygel? Nej, mingel? Mögel. Alltså mögel, ja, är rost. Den möglad? Rost är det på den. Ah. Lite här och var. Det är väldigt vanligt. Varför man tag i era kläder? Vad köper man dem? Nej, vi har gjort dem själva, så vi kommer spela på teatern Törboda ikväll. Det är en humorfans. Aha, okej, jag trodde det var en svensexa först. Nej, inte riktigt. Vi är bara med i sketch, va? Aha, okej, okej. Så om du är sugen på att komma så får du ta den där lappen. En mur av ägg. Är det han som ägget och muren? Nej, det där är bara en... ska se, jag kan ta den där. Det är en humorföreställning med massa olika figurer. Ingen aha, okej. Okay. Det är teater redan på gatorna, ser jag. Hej, det är kanon. Ha det bra. Hej. Ha det samma. Tack så mycket. Ja, den var skitsnygg. Så råkade man möta teaternissar här i Törboda. De skulle spela teater ikväll. Jag trodde det var en svensexare, ser man. Ja, nu fortsätter mot Ica. Det hade vi lite tur och fick en kul film. Hej då.